Är han alltid snäll in och ut ur transporten? Ja, oftast. Mm. Nu ska vi veterinärbesiktiga. Jaha. Gör man, måste man det varje gång? Ja! Det var ju lätt. Minus ett med Linda Lind Nilsson, Ridars och Flygryttarföreningen, Ridars Balthasar. Vik Hellner håller sig beredd. Är hon dubbel nollan nu alltså? Ja. Gött.